Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens stora hudvårdstest. Idag ska vi prata om det märket som jag har bestämt mig för att testa här på min YouTube-kanal i en månad till 6 veckor. Det brukar alltid bero lite på hur mitt inspelningsschema och sådär ser ut, men jag kommer använda produkter från Rituals mer eller mindre exklusivt i den här tiden. Jag vill lägga en liten disclaimer att ibland så gör jag lite content till mina andra kanaler, lite masker etc. Men min huvudsakliga hudvård som jag använder morgon och kväll kommer att vara ifrån Rituals. Och jag är så taggad. Jag har testat extremt lite ifrån Rituals, speciellt inom hudvård. Jag tror inte att jag har testat någonting. Jag har egentligen, eller vad ska vi säga så här, Rituals har ett enormt hudvårdssortiment. Jag tror att det är något där det är lite senare tillägg, nu har det säkert funnits i några år, men det har liksom inte varit fokus på det tidigare, tror jag. Eller så har det fått en jätte revamp, jag vet inte riktigt. Men det finns i alla fall extremt mycket produkter. Produkterna kostar allt från typ 50 spänn till en 500. Så det är ganska likt priserna som saker från Body Shop eller så här. Alltså det är inte, det är inte jättedyra grejer, men allting är inte heller jättebilligt. Och jag ska också lägga till en liten disclaimer som ni inte kommer få se i den här videon. Jag kommer ändå göra min, ni kommer få ett första intryck på de här produkterna i slutet av den här videon. Men jag kommer inte att använda något solskydd, för det är kvällen då. Men jag har inget solskydd och det kom jag på precis nu när jag satte mig ner och spelade in. Så imorgon bitti, direkt när gallerian, för jag bor 2 meter ifrån en galleria, så ska jag springa och köpa solskydd där. Så jag kommer lägga till det i recensionen, så ni vet det. Men låt oss prata lite om grejer. Det finns extremt mycket grejer. Det är massa olika krämer, serum etc. Deras senaste släpp är Boosters, som är typet av ett serum helt enkelt. En mer djupgående produkt som vi kommer prata om. Men vi pratade väl om dem helt enkelt i början, så jag skulle applicera dem. Vad jag vet så hade de ingen oljebaserad rengöring, och det kommer ju jag få spel på. But it is what it is. Det första steget som jag kommer använda då främst för att ta bort smink är deras Miracle 3-in-1 micellärvatten. Jag är lite rädd att de här produkterna, att de här produkterna kommer lukta ganska mycket. Jag är lite känslig mot doft, men inte jättemycket. Jag hoppas att det här kommer funka. Jag har tittat igenom ingredienserna på Rituals produkter och jag trodde ärligt talat att det skulle vara lite mer katastrof än vad det är. Jag är faktiskt inte alls det. Det huvudsakliga i den här som skrämmer mig lite grann är att det är väldigt mycket rosvatten. Men rosvatten är ingen fara så. Den luktar väldigt mycket ros. Vi ska testa den alldeles snart och ta bort det här sminket som jag har på mig, och det är mycket. Så micellärvatten är det första. Jag har inte så mycket att säga det. Sedan så har jag en Velvety Smooth Cleansing Foam. Och det här är alltså rengöringen som jag har bestämt mig för att använda. Det är alltså en cleanser i det här formatet. Jag kommer också säga att alla produkter som jag använder nu, det är det som jag har bestämt mig nu. Om jag tycker att jag saknar någonting, jag har till exempel inte en exfolierande produkt. Det är för att jag har faktiskt, nu när jag säger, nu, alltså den typen av exfoliering som de hade är inte den typen av exfoliering som jag gillar. Så jag bestämde mig helt enkelt för att skippa det. Men jag kanske bestämmer mig för att det finns med i recensionen. Men oavsett, det här i alla fall är det väldigt ljust. Ser ni någonting på produkterna verkligen när det är så ljust? Det här är i alla fall deras Rituals of Namaste, deras Purify-serie. Och det är deras Velvety Smooth Cleansing Foam. Och den här doftar också lite grann, ingen katastrof. Hoppas att den här känns nice. Det här ska tydligen vara ett väldigt milt, det står milt, tvålfritt, krämigt rengöringsskum. Så det ska tydligen vara väldigt snällt mot huden, och det tror jag att jag kommer behöva. Speciellt om jag ska använda micellärvatten för att få bort smink i första steget liksom. Så där har vi alltså cleansern som jag tänker använda. Jag har alltså ingen exfoliering utav Rituals, och jag kommer att fortsätta använda mina, vad ska man säga, sånt som min hud har vant sig vid, som jag alltid använder utifrån hudvård. Så det är till exempel min retinol, kommer jag inte bråka med. Jag kommer använda den på samma sätt som jag har fasat in den tidigare, för att det är ingenting man slutar med tvärt liksom för de här testerna då. Så att den kommer hjälpa till att exfoliera tillräckligt under den här perioden, tror jag. Men jag återkommer om det är så. Alltså Rituals ligger mitt emot mitt jobb, alltså i gallerian, så om jag köper exfolieringen så kommer ni som sagt att få se det i nästa. Sedan då så har jag väl egentligen
Ja, jag har väl egentligen 4 produkter, men det här steget är i alla fall då de här boostersarna som jag pratade om. Och det är 2 stycken har jag då. Jag har hyaluronic aciden som är mer som ett fuktgivande, och peptiderna som ska bygga upp huden. Och de här är så himla vackra, så himla fina verkligen. Så de här är jag jättetaggad på. Ingredienslistorna på de här ser superfina ut. Alltså jag är inget jätteproffs, men jag tycker att det ser bra ut. Jag hittar liksom ingenting som skriker panik. Så det är de nyaste släppen då ifrån Rituals. Sedan har jag också ett Intense Hydrating Serum som jag tror att jag kommer tycka om. Så att då, jag kommer då använda en booster och ett serum liksom. Och flaskan på den här, det är alltså från deras Hydrate-serie, är så himla fin. Så den har jag också då. Det är de aktiva grejerna. Och som sagt, jag valde med flit ingenting där som är ingen, du vet, bakuchol, retinol, ingenting sånt. För att jag har redan det inövat i min rutin. Jag kan inte förstöra hela min hud för ett test. Det blir inte heller ett schysst test helt enkelt. I det här steget också så lägger jag ett ögonkoncentrat. Det här valde jag snarare än en ögonkräm, för att jag tänker att jag använder de vanliga krämerna som ögonkräm. Det här är alltså ett anti-aging eye concentrate. Och det ska alltså ligga då upp emot ögat. Så det är det jag har valt ut, och det är alltså från deras Glow-serie. Jag har blandat mellan Glow och Hydrate mest. De här boosterna är inte från någon speciell serie, utan boosterna är i sin egen lilla serie. Sedan så är det krämerna, och jag har 2 stycken. En som är anti-aging day cream, för att jag föredrar oftast en fetare kräm. Alltså day cream är... Ja, jag vill ha en fetare hellre än det, och då tänkte jag att anti-aging kommer bli bra. Och sen valde jag även Radiance anti-aging night cream, båda de ifrån Glow-serien. Men de är som sagt anti-aging, och de här är enorma förpackningar. Jag ska visa er nu, det spelar ingen roll att jag tar ut dem redan nu. Kolla vad fina. De här finns också att köpa refills till, vilket jag tycker jättemycket om konceptet. Men jag kommer ju som sagt att öppna de här nu då, när vi ska testa dem för första gången. Så det är de grejerna. Det som jag vet att jag kommer köpa till är solskydd. Very stupid of me. Jag tror att jag trodde att jag hade ett hemma, för att jag hade en annan ritual skriva det nu var, som jag sen bestämde mig för att inte testa. Så att solskydd, kanske exfoliering. I will see. Så jag ska gå och sätta upp mitt hår, ta med lösögonfransarna, och sen testar vi de här grejerna. Förresten så har jag också de här. Det här är 2 stycken sheetmask. Jag har Hydrate och Glow. Och de kommer jag att testa lite löpande, liksom fler stycken av dem. Så ni kommer få en recension vad jag tycker om dem. De kommer inte testa idag, men ni kommer också få en recension på sheetmaskarna. Som jag hinner testa flera gånger under den här perioden. Men nu springer jag och sätter upp håret, tar med fransarna, och sen testar vi det här. Så, nu har jag bytt om till min pyjamaskjorta. Jag tog en sån här med mig eftersom jag inte står i badrummet då. Jag tänker att jag börjar med att testa hur micellärvattnet är. Och det här är alltså då, för er som inte vet, en magic eraser. Så den här ska tydligen hjälpa till lite grann och ta bort. Jag brukar mest använda den här för att ta bort till exempel oljerengöringar och så. Jag håller lite grann på ögat innan jag skrubbar bort. Okej, väldigt effektivt. Jag har ju även smink i ögat idag. Men det ska bli spännande att se. Jag har eksem på ögonlocken. Det ska bli spännande att se hur de reagerar på att jag är och gnugga lite grann. Men det viktigaste med alla sådana här produkter, det är att man inte gör det. Du ska inte gnugga för hårt, det ska funka ändå. Jag tror att det där svarta i ögat, det kommer vi att få bort när jag går och sköljer ansiktet sen. Det viktigaste med micellärvatten också, jag tar lite mer, det är att man inte, alltså man måste låta micellärvattnet jobba lite grann. Har man till exempel ett läppstift, då får du hålla lite grann. Än så länge så är inte min hud någon irriterad. Det känns ingenting på mina ögonlock. Jag vänder på den här. Jag känner ingenting på mina ögonlock där jag har eksem. Ingenting på mina läppar. Jag förväntar mig ändå lite det. Rosvattnet kan ju vara lite irriterande liksom. Riktigt schysst som första rengöring faktiskt, måste jag säga. Den har fått bort större delen av mitt smink. Jag hade väldigt mycket smink på mig. Jag har lite svart runt ögat, men jag har verkligen gnuggat in en kajal runt hela ögat. Så det kommer nog att bli bättre när jag är på toaletten och sköljer av själva tvätten. Nu tar jag bara en face mist för att jag ska bli blöt, för jag har inget rinnande vatten här liksom. Och sedan kommer jag att ta cleansern, som ser fantastisk ut. Jag hoppas att den här är lika snäll som den säger att den ska vara. Alltså den kommer ut ganska tjockt så här. Och den ska ju inte löddra eller vara väldigt mild liksom.
Så jag hoppas också att den skulle, att den är det. Oh. Den känns väldigt snäll. Den här är väldigt parfymerad känner jag nu. Oh. Det blev som ett slag i ansiktet. Jag skulle säga att den inte direkt löddrar. Men den emulerar lite grann. Alltså den ändrar konsistens lite grann. När den kommer i kontakt med huden. Men jag skulle säga att det är som en lotionrengöring. Jag testar med eksemen här. Jag kan inte gnugga mig i ögonen för jag är på toan. För att annars ser jag inte något när jag ska gå dit och skölja. Jag ska lägga lite här bara. Jag tror inte mina eksem reagerar på den heller. Spännande. Jag gnuggar in det här lite till. Sen går jag tvättar av det här. Så ska jag berätta för er hur rengöringen kändes. Alltså not too shabby. Jag tror att den här kommer nog gå åt ganska mycket av. För att jag ska få bort allt smink. Jag ska testa lite olika varianter. Den här känns bra. Jag känner mig inte speciellt torr eller stram. Fick bort typ all min ögonmakeup och allting. Jag hade ändå väldigt mycket smink. Jag är möjligtvis lite svart. Men det kan snarare vara handhavande fel. Så rengöringarna. De får ett bra betyg vid första anblick tror jag. Vi ska köra boosterna sen. Och jag tror att jag börjar med den som heter peptider. Och peptider är för er som inte vet det. Det som hjälper huden att bygga upp liksom. Det är helt enkelt en byggsten till huden. Det är en väldigt lätt konsistens. Kom ihåg att aldrig röra pipetten med ansiktet. Jag hade hällt i handen om jag inte hade suttit här med er. Men väldigt lätt i konsistensen. Tänk typ vatten. Också den här lite parfymerad. Det är inte säkert att det är parfym. Det kan ju vara essential oils liksom. Men även den här luktar liksom ganska starkt av blomma liksom. Men once again, feels good. De här grejerna kan inte jag säga någonting om. Förutom att den känns bra och hur den doftar. Det här är verkligen som en vattenkonsistens. Och booster är verkligen ett sätt att boosta serum och sånt. Det ger en extra skjuts ner i huden. Intense hydrating serum. Jag är väldigt spänd på hur den här konsistensen är. Ska se här. Jag vet inte riktigt hur jag ska pumpa det här. Ja, det var det jag trodde. Nu tog jag bara ut lite mer för att ni ska se konsistensen. Så mycket bör man inte använda. Det är mer av en krämig konsistens. Än en flytande liksom. Vi ska se här om huden ballar ur något. Jag vet inte vad den doftar. Den här doftar inte riktigt lika mycket. Men definitivt doft. Alltså, att jag kommenterar på doft är mer för att ni ska veta det. Det är väldigt många som jag känner och hudterapeuter och allting som gillar doft i parfymer. Dofter kan irritera, eteriska oljor kan irritera huden. Det betyder inte att det gör det. Det är viktigt att veta bara att om ni någon gång får en irritation eller en rodnad utav en produkt, då är det stor chans att det kan vara eteriska oljor eller parfym. This one feels good, jag tog liksom ganska mycket, det där, allt det där sjunker liksom inte in så smidigt. Men den sjunker ändå in snabbt. Konsistensen var lätt att jobba med, men mer som sagt av en kräm liksom. Det ska bli spännande att se hur den känns på morgonen. Jag behöver ofta väldigt mycket fukt på morgonen för jag ligger på mitt ansikte nere i kudden så här. Så om jag inte har någonting, alltså den suger åt sig all fukt. Så jag behöver direkt någonting på morgonen, så jag hoppas att den kommer kännas bra. Anti-aging eye concentrate är här näst. Och det är ju då, nu ska vi se. Concentrate. Ja, jag antar att det här är, jag ska bara ha det runt ögonen. Ska vi se här, jag ska inte ta så mycket den här gången. Ja, okej, den har en ögonkrämskonsistens. Då kommer jag lägga den här. Nu blir det återigen ganska mycket, ta inte så här mycket hörni. Jag lägger också alltid på brynbenet, inte på locken, speciellt inte jag som har eksem. Men fukten kommer att vandra upp, för det är så tunn hud runt ögonen. Så ni behöver inte gå för nära upp här eller så. Då kan ni få knottror, sådana här, vad heter det, milia. Och det kan bli onödigt oljigt och sådär när ni sen ska ha smink på er. Så försiktigt runt ögonområdet, fukten kommer att nå dina ögon, no worries. Jag har krämerna då, det här är nattkrämen men jag vill definitivt öppna båda två så att jag har det klart. Men alltså de här är så fina. Alltså de är löjligt vackra. Nu ska vi se här då. Ooh. Den här rör sig här inne, jag antar att det är själva refillen om man bestämmer sig för att refilla den. Oh, väldigt mycket doft. Jag har lite svårt för det, jag kör den här nattkrämen.
Man ska inte ta med fingrarna, hörni. Bara, alltså, jag är bara människa. Det finns värre saker än att förstöra krämer. Hör ni det? Men ni ska vara försiktiga, inte peta med saker och så. Nu ska vi se här. Oh, den är rik! Den doftar väldigt mycket. Den är väldigt rik och det var precis vad jag ville ha, speciellt nattetid. Jag brukar alltid använda en nattmask, alltså en ännu fetare kräm. Whoop. Men den här känns riktigt bra. Ner på halsen alltid. Jag ska bara öppna dagkrämen vid sidan om. Jag vill se hur de är bredvid varandra. Jag tycker det är nice att de är silade på insidan. Det tycker jag känns bra också. I en butik som Rituals där det är mycket folk som du vet ska dofta och sniffa och så. Så här ser alltså dagkrämen ut. Är de markerade under? Ja, det är de. Det är ingen jättestor skillnad. De doftar lite olika. Och kvällskrämen som jag använder, eller nattkrämen, den är... Okej, det var skillnad. Den, i burken så såg det likadan ut. Okej, dagkrämen är mycket, mycket lättare men ändå ganska fet. Åh, den där tror jag kommer tycka om under sminka så. Mm, den luktade godare. Jag vet inte. Jag gillar det ändå. Det här är alltså dag och natt. Jag hade önskat att det var lite olika färger. För nu kommer jag stå här varje kväll och bara, vilken är det som är natt? För jag är en gammal tand. Men förpackningarna kan man ju inte klandra. Så det här är så vackert. Arralalavet. Det sista som vi ska testa. Det här någonstans emellan givetvis så hade ju sheetmaskarna varit då. Sen ska vi i alla fall droppa på lite Pure Radiance Face Oil. Och det är ju då... Åh, den vackraste förpackningen av allihopa. Ärligt talat, när jag stod inne i Rituals butiken då inför det här så bara, my lord, det här är alltså den vackraste. Nu är jag kladdig om fingrarna så går inte upp den här. Den här är så vacker. Det här är en olja som är, nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Den har huvudsakligen almond oil, alltså vad heter det? Mandelolja som min hud älskar, aprikosolja som min hud älskar, jojobaolja som min hud älskar. Sen är det massa mer, camellia seed oil, sunflower, oliv och etc. Men det här är de tre första och det alla de tre är det bästa min hud vet. Jag tar ungefär 2 droppar per kind. Att jag är röd nu för övrigt här på kinden. Det har ingenting med hudvården att göra. Det är fruktansvärt varmt här inne. Om ni vet när jag brukar filma så brukar jag bli extremt röd för att det är så varmt här. Och det är även nu. Åh! Lätt, inte för tung. Finlister. Åh, den här kommer jag att tycka om. Den här kommer jag att tycka om. Den här kändes bäst av allting hittills. Den här, I'm very excited. Så det är det som jag kommer testa idag. Det enda som jag inte testade då är den andra boosten, hyaluronic acid och solskyddet då. Men det kommer vi prata om. Jag lovar att jag kommer recensera det. Så det här är allting för den här videon. Nu får ni hålla ut i några veckor och se sedan hur jag kommer tycka om Rituals hudvård om 4 till 6 veckor. Ha det så jättebra nu och sen så syns vi igen i min nästa video. Bye!